Nu är vi på räkningen inför NM. 27:e gången går NM. Vilken gång i ordningen är det du åker, Per Spett? Och kommer du åka? Det är inte helt säkert, eller? Nej, jag kommer nog inte vara med som det ser ut nu. På den här räkningen är jag ganska glad om det ska vara så här hårt. Det är ganska tufft. Vad hade fått dig att köra NM i år? Sol och slask. Då är det nog nära. Och du är inte så förhoppningsfull för prognoserna att det ska vända. Om de till exempel ställer in kvalet imorgon och kör tisdag istället, kan du ändra det då? Ja, kanske. Det är inte helt omöjligt, men vi får väl se. Du gjorde ju en riktigt, riktigt stor backflip förra säsongen i Östra från Högsta som blev uppmärksammad. Har du gjort några nya bravader detta året eller hur har du skött åkningen? I år har jag tagit det ganska lugnt sådär. Det var det vissa grejer, men inte som det var förra året. Vad heter det? Om du får tippa, vem tror du står som segrare här på NM 2018? Jag vet inte hur bra koll du har på alla klasser, men vi kan ta det du vill spekulera i. Alltså det är mest skidklassen som jag har bra koll på. Jäkligt svårt med tanke på hur många duktiga som är med. Och sen är det helt andra förhållanden. Det är betydligt mycket mindre snö i år. Men det verkar ändå vara en okej grund ifrån det man ser. Det är klart att Reine är ett stort namn. Sen David Deliv har sett åka mycket i år. Sen finns det ju alltid Edvin Olsson till exempel. Det är duktiga åkare som jag haft ögonen på under säsongen. Sen har jag inte sett jättemycket av just tävlingsåken på de olika tävlingarna som har varit. Utan det var mer varit filmning och åkning runt omkring. Och det är alltid en helt annan grej än tävling. Hur tror du bröderna Regnér står sig i konkurrensen? Har de något att säga till om? De är alltid supergiftiga. Och det är bara att se vad de bjöd på förra året. Så att de kommer självklart vara där uppe. I damklassen så känns det väl ändå som att Hedvig Wessel är den stora favoriten. Har du någon koll på damklassen eller vilka håller du högt där? Är det några speciella namn som du tycker ser starka ut? Alltså Hedvig hade ju varit min absoluta storfavorit. Nu vet jag att hon är skadad så jag vet inte riktigt hur hon kommer kunna köra. Hon har fot som strular lite grann. Och är det så här hårt så tror jag inte hon kommer köra. Men prognosen säger ju framåt tisdag onsdag att det ska vara mjukare. Och det är ju 2 dagar bort så det är fullt möjligt att hon har blivit fräsch till då. Och då tror jag helt klart att hon kan vara, det är min högsta favorit i alla fall. Vad tror du sen där bakom? Evelina Nilsson är ju ett stort namn som låg delad första inför sista dagen förra året. Tror du hon har chans i år också? Det hade hon haft, men jag tror inte hon kommer ställa upp i år. Det är det jag har hört i alla fall det sista. Men jag är inte helt säker på min fakta, så det vågar jag inte svara på. 2 favoriter som är borta alltså? Kan vara så. Spännande. Du, något annat att tillägga? Jag tror... Det kommer bli riktigt häftiga tävlingar oavsett hur det kommer vara för förhållanden. Det brukar alltid vara varje år. Det är alltid någonting spektakulärt som händer, även om det är bra eller dåligt. Så att det är definitivt värt att komma hit och kolla. Det kommer bli en bra show. Tack så mycket, Per Spett. Tackar. Nu står vi med Erik Nylander. Du har ju rekat här 4 gånger tidigare när du har kört NM. Vad säger du om den här rekningen som du precis har gjort? Det var värsta jag varit med om hittills. Det är så här... Blankis tycker jag själv då, så här på bräda, en stålkant liksom, det var bara hemskt. Kommer du att dra dig ur NM 2018 efter den här räkningen eller hur kör du ändå? Jag räknar med att det kommer vara slask och gött liksom när det väl blir åkning, så då kör man. Vad är chanserna? Kommer det värma på tror du om kvalet blir av här imorgon? Det kommer ju inte vara lika hårt då, eller vad tror du där? Jag tror det ser ut att bli varmare. Och det är, nu är det fan mitt i natten. Liksom. Jag vet inte vad man gör här. Jag tror det gav mindre än... det gav inte så mycket att vara här ikväll. Har du bestämt någon linje som du ska köra? Eller liksom bestämmer du imorgon? Hur jobbar du där? Jag bestämmer nog imorgon. Jag gick upp något som såg bra ut men det kändes skit. Har du något speciellt minne från något NM som du har varit med om? Sportsligt eller socialt? Något som du liksom... brukar tänka på eller någon incident eller liknande? Ja, men det är ju magiskt häng liksom. Därför man kommer upp och bara alltså, avslutning för alla som varit runt om i världen eller i Sverige och kört liksom. Så att det är bara, hänget är det bästa. Sen har det aldrig gått bra så att det här är någon slags revansch. Det var några år sedan jag körde. Nu tänker jag att jag måste vara i final och prestera en gång innan jag dör. Hur är dina tävlingsnerver? Sämst. Så nervös. Jag slapp ställa följdfrågor där, för jag hade lite insider på att det var skakiga nerver. Men har du någon ny taktik då för att hålla nerverna i schack just detta året? Typ försöka inte bry mig.
Du, sen är det ju en till tävling eller ett event här uppe med Banked Slalom. Kommer du vara med på det i år eller hur kör du där? Ja, det är ju nästan höjdpunkten. Det är mer liksom glatt, man behöver inte vara nervös för att slå ihjäl sig. Liksom. Så det, och det är samma typ av avslutning fast bara brädåkare. Så det kommer jag med på och jag kommer filma det och delta. Här på NM så då blir det deltagande och inget filmande antar jag, eller? Nej, allt fokus på charge. Det låter bra för att hålla nerverna i schack då, 100% in. Ja, något sånt. Tack så mycket Erik och stort lycka till. Tack ska du ha. Direkt från Guldstan, Erik Lundmark, hur känns det? Bra, mycket bra. Du körde ju, gjorde NM-duet förra året och kom då topp 10 på en 9:e plats. Hur känns det inför i år med rekningen här ikväll? Det värsta jag gjort, läskigast i fjol var ju att reka kvalet. Speciellt när det var första gången som man var med och körde. Det är ju fan skitbrant, så brant brukar jag inte köra annars. Så det, ja men annars, nu tycker jag det känns bra. Börja bygga någon typ av plan i alla fall. Så får man se. Var det lika hårt när ni rekade förra året? Nej, det kan det fan. Det borde inte ha varit alltså. Nu är det. Det kanske var, men nu är det fan hårt alltså. Har du några alternativ på åkt eller har du bestämt dig eller surrar det i huvudet? Jag har väl ett som är som första åk, sen tänker jag är det isigt och jäkligt, så har jag väl ett, kanske ett backup åk som känns lite tryggare. Vet du något om när du startar i ordningen? Ingen aning. Om du skulle få välja, när vill du starta då? I mitten. Och varför? Eller sist egentligen, om det är pisshårt på morgon så kan det vara gött om det har hunnit bli mjukt sent. Så inte tidigt i alla fall. Nu här, går det att sova en sån här kväll inför ett kval i NM eller hur går det? Ja, det tror jag. Speciellt om det ska bli regn imorgon. Just nu känns det lugnt, men det är spännande att se vad som händer. Men ja, det tror jag. Långa dagar. Du, stort lycka till och tack för intervjun. Tack ska du ha. Nu står vi här med Sofia Wikström. Det blir ditt tredje NM om jag inte missminner mig. Stämmer detta? Ja, precis. Hur är känslan nu i magen inför den här hårda och mörka rekningen? Ja, känns inte jättebra. Men ja, det är alltid så. Sen så är det alltid kul att köra ändå. Men brukar släppa när man väl är igång liksom. Hur har det gått de tidigare gångerna du har varit med? Har du tagit dig vidare från kvalet eller hur har det gått? Ja, första året gick vi inte så jättebra. Då tappade jag skidan och trillade omkull. Sen förra året gick jag till final. Men så trillade jag första finaldagen. Så hamnade på kanske 13:e plats eller något sånt. Mm. Vad har du bestämt dig vad du ska välja för linje här nu och så? Eller surrar det i huvudet? Ja, eller jag har väl typ ett dropp i alla fall som jag vill köra. Mm. Sen så vet jag att jag är inte jättebra lokalsinne så jag brukar ofta köra fel. Så jag vet inte, vi får se lite. Bara hitta dit så får jag kanske ta några grejer på vägen när jag kommer på något bra ställe. Vad är det för dropp du tittar på? Är det någon variant på långflyget eller ögat? Eller vad är det du siktar på då? Ja. Långflyget kändes lite skeptisk. Det är ett i slutet, ungefär i mitten. Mm. Typ under långflyget. Mm. Men landningen såg ändå bättre ut där än på många andra ställen. Så det kändes bäst. Du, får vi önska stort lycka till imorgon och så hoppas du sover gott nu då så att du har stora krafter. Ja, tack så mycket. Nu står vi här med ett kompispar på skidor som är från norr om Stockholm någonstans sa ni här. Men varifrån är ni? Jag är från Täby. Jag är från Gärdet. Och vad är det ni heter? Jag heter Gustav Haglund. Mattias Karthauser. Och ni gör debut, är det för dig, din del? Ja. Hur känns den här rekningen som var ganska hård lät det som när man står här nere? Ja, det är rätt skadigt. Så hoppas på lite mjukare underlag tills kvalet här. Har du bestämt redan nu ungefär hur du ska köra? Beroende lite på snön tror jag. Så om det är som nu så har jag en plan och en annan plan ifall det blir lite mer slaskigt liksom. Så väntar och ser. Hur nervös känns det här då i första debuten på NM? Ja, lite nervös men som det ska vara liksom, tror jag. Får se hur det känns vid start. Har du tävlat förut? Nej, första gången. Ja. Och du har kört förut, du körde förra året, hur gick det då? Yes, det gick inte alls bra. Jag åkte bort mig totalt i kvalet och gick inte vidare.
Blev det till och med krasch eller bara åkte du vilse? Nej, jag åkte vilse. Dålig sikt så jag tappade bort mig. Och nu har du en säsong här i Österrike i benen. Var var du någonstans och hur var säsongen? Jag var i Sankt Anton och vi hade en jättebra säsong. Jättemycket snö. Det var, de sa att det var deras bästa säsong på 25 år. Så det är väl lite annorlunda mot det här. Komma från mycket snö till det här är ju ganska stor skillnad. I fostrande förhållanden här som det sägs. Vad heter det? Fick du någon utveckling som skidåkare under den här säsongen i Sankt Anton? Ja, det tycker jag absolut. Bättre teknik, större dropp. Så att det känns bra på så sätt. Mm. Vad har du för plan nu om du åkte vilse förra gången? Lägger du liksom ambitionen lågt nu och bara hitta rätt? Eller kommer du köta på ändå? Jag kommer nog köta så gott det går. Men fokusera mycket på att hitta rätt. Ta mycket riktlinjer och så. Stort lycka till då till båda två och tack så mycket. Tackar. Tackar. Nu står vi här med en göteborgare som knep NM-titeln på bräda för 2 år sedan, Stefan Östling. Det är ju hårt i år alltså. Hur hårt är det tycker du? Ja, det är ju stenhårt då, men vi hoppas ju på att det ändrar sig liksom. Är det hårdare än asfalten på Avenyn helt enkelt? Det går nog att jämföra faktiskt. Den är nog hårdare här. Det är stenhårt i regeln. Har du bestämt någon linje som du ska köra eller bestämmer du det imorgon? Jag brukar ha lite olika alternativ beroende på vad det är för förhållanden. Och ja, det är ju brantare på vissa ställen så då får man ju tänka på sådana här saker. Så, ja. Jag brukar ha ett par, tre linjer och har i åtanke att köra på. Och lite olika svårighetsgrad då, och blir det bättre förhållanden så tar du den svårare helt enkelt? Ja, om det är bra förhållanden då kan man ju köra på hårdare och då tar man ju det som ja, är tuffare att köra helt enkelt. Du, nu har du ju bland annat Kristoffer Granbom mot dig här i tävlingen som kommer från Free Ride World Tour. Hur ser motståndet ut i brädklassen? Vilka tror du blir farliga? Kristoffer är alltid rolig att köra mot. Det är en god gubbe liksom. Det är gött att slå honom. Sen så vet jag, så har vi Erik som vi pratade med alldeles nyss och lite andra goa gubbar. Så det, jag vet inte. Nej. Vem som helst ska ju knipa hem det liksom. Ja. Stort lycka till i NM. Tack så mycket gubbar. Ha det gött. Hej.